Nu ska vi ägna den kommande halvtimme till en diskussion med vår panel här. Och då ska vi se här. Vi har ju, vi har Claes Svedlind som är avdelningschef för naturavdelningen heter det nu för tiden, eller hur? Det stämmer. Och sen har vi ju, nu har vi ju Kristina kommit tillbaka till oss. Välkommen. Och Magnus Kinbom från LRF. Och sen Rebecka Nordenstam, Naturskyddsföreningen. Och vi tänkte börja med att höra vad ni har snappat upp eller vill lyfta fram av det ni har hört idag. Och sen så får ni ju passa på om ni vill säga något mer kring er själva eller ert engagemang. Så kan ni ju passa på att göra det nu också. Jag tänker, ska vi börja med dig, Claes? Ja, vi har en mikrofon, en talking stick här. Så att... Tack. Claes Svedlind heter jag och chef för naturavdelningen på Naturvårdsverket. Och vi är ju en av de här myndigheterna som ska stödja genomförandet och hjälpa regeringen i det. Havs- och vattenmyndigheten har ju också ett parallellt ansvar när det gäller de våta miljöerna, och Skogsstyrelsen, Jordbruksverket är också viktiga nationella myndigheter. Sen så hörde vi ju Cecilia berätta väldigt konkret, och Mattias också, om liksom det här konkreta åtgärdsarbetet som länsstyrelserna gör. Jag tänkte, det har varit en jätteintressant dag, spännande reflektioner, ett stort ämne, men det är liksom ett klart och tydligt tema, även om det är ju inte, vi har inte gjort de här stora fördjupningarna kanske, mer än på slutet här när det blev lite konkret. Janne ville ju inte göra något bokslut utifrån det här med om det har varit positivt eller negativt. Jag tyckte nog hans framställning var ganska positiv ändå. Och jag känner ju också att liksom, vi har ju verkligen byggt liksom, en ryggrad, ett ramverk för naturvården och för biologisk mångfald, för hanteringen av det med art- och habitatdirektivet och fågeldirektivet. Så att, jag är också ganska positiv, men möjligen då för att jag sitter nivån under där han har suttit nu i på regeringskansliet, så är jag kanske lite mer, jag ser mer utmaningar i det här, för att det är mycket vi har, alltså det är mycket man kan se och fördjupa sig i som är utmaningar som vi båda har framför oss, och hur vi nu har implementerat både artskyddet men också Natura 2000-nätverket i Sverige så långt. Så att, möjligen känner jag att utmaningarna är ganska många, men det är ju också fantastiskt att EU också samlat nu då, inom hela unionen liksom ändå driver på och har väldigt ett tydligt ramverk och också står för en kontinuitet i och med att budget och annat kan åka upp och ner. Och jag menar, det är inte så att under en mandatperiod så ändras inte förutsättningarna i respektive land, utan det finns en stabilitet, och det tror jag är viktigt att komma ihåg. Ja. Vi hör vad Kristina har att säga. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag tar väl med mig härifrån att det har varit väldigt spännande att höra på det vi har hört hittills. Och jag inser också genom samtalen på lunch och liknande att här finns just så mycket kunskap som jag egentligen efterfrågade. Det är väl mest hur vi ska få den till oss. Och samtidigt som jag säger det så vill jag också kanske förtydliga lite det jag sa just om kunskapen. Varför jag också känner att jag vill ha tillgång till kunskap, det är ju för att när man sitter i en beslutsfattande situation så är det ju inte det att bara för att kunskapsansvaret så att säga ligger på verksamhetsutövaren så kan inte jag vara passiv, utan jag måste ju också när jag ska fatta beslut genom föreläggande till exempel tala om vilken kunskap som behövs i det här fallet så att man får in den kunskapen. Jag kan inte själv ge mig ut och hitta den, men jag kan be att få in den, och det kan ju bli då verksamhetsutövaren att få. Så det är väldigt värdefullt att få ta del av all denna kunskap som finns här. Tack. Magnus? Ja, hej. Tack för möjligheten att vara här. Magnus Kinbom heter jag och är då chef för den avdelningen på LRF som heter LRF Skogsägarna, som jobbar framförallt med skogsfrågor. Och jag tycker också det har varit en intressant och bra dag här, och om man ska reflektera över de här EU- förordningar och annat, så tror jag att vi hittills såklart så finns mycket värde av dem, att vi har en gemensam ambition och i EU. Det har också bidragit till att höja kunskapen och hitta verktyg för att jobba med biologisk mångfald och ökade naturvärden. Sen så
finns det såklart också många funderingar. Det ena är hur långt har vi kommit nu? Hur fungerar det här idag? Och då tänker man kanske framförallt på Sverige och också lite grann var vi är på väg. Och där har vi lite mera funderingar och kanske också farhågor. Jag lyssnade lite extra på Mikael som var först där. Mikael, i morse pratade bland annat om det här vikten av involvering av markägare och stakeholders. Och det var väl något jag tog till mig och såklart någonting som vi som en markägarorganisation och företrädare för markägare gärna vill lyfta fram. Och det tror jag är en väldigt viktig fråga i om vi ska komma vidare, hur vi jobbar med det. Mm. Tack. Rebecka? Ja, jag är miljöjurist på Naturskyddsföreningen och jobbar med alla möjliga olika miljöjuridiska frågor. Allt från slutförvar till vindkraft, miljöanpassning av vattenkraften och sånt. Men på senaste år har det varit väldigt mycket artskydd och då också såklart skyddade områden och mycket naturvårdsdirektiv. Så att jag tycker att det har varit jättelärorikt och inspirerande att sitta här idag och lyssna på all kunskap som sköljer över en. Jag har lärt mig massor. Det jag tar med mig, eller det är väl också vad jag tycker, det är att naturvårdsdirektiven i grunden är en väldigt bra lagstiftning. Det har lett till att vi har stora arealer, skyddade områden. Sen kan man ju alltid diskutera om områdena är tillräckligt stora och vilka livsmiljöer och habitat vi har valt att peka ut. Det finns säkert brister i vilka habitat vi har valt att peka ut i Sverige. Vi har till exempel på Gotland med kalkmarker och vi har exempel att vi kanske borde peka ut mer västlig taiga, alltså våra skogsområden. Vad gäller artskyddet så har ju det fått stort genomslag i vissa sektorer där det tillämpas hyfsat strikt och då ur min synvinkel på ett bra sätt. Sen har vi vissa sektorer där tillämpningen släpar efter väldigt mycket och då tänker jag främst på skog men också på fiske. Sen det jag verkligen tar med mig härifrån idag är att man kommer långt med militärer och jätter när man ska vidta åtgärder på plats. Tack så mycket. Jag tänker lite praktiskt här nu. Mark, jag tycker du ska ta datorn och ställa dig här för att annars det kan så... jag göra. Vi måste tänka på er som är med digitalt här. Så att, nu skjuter vi Claes lite så som Mark där så slipper du springa fram och tillbaka. Så vi har ju tänkt också att fånga upp lite frågor som vi har haft under vägen. Så har du hunnit, vad ska jag säga, få ihop någonting? För det ja, finns väldigt mycket frågor. Vi lovade ju att vi skulle komma tillbaka till Kristina efter förmiddagens föreläsning. Och det här är en väldigt insatt fråga tror jag. Så pass insatt att jag måste nästan läsa upp den för att jag ska förstå den. Så den är väl framförallt till er jurister, men kanske ni andra kan reflektera också. Du sa att det är verksamhetsutövaren som har ansvaret att känna till arterna vid en avverkning till exempel och vilken effekt den får. Men den här insatta personen läser inte skydda skogen eller miljööverdomstolens avgörande på detta sätt utan menar att de pekar på myndigheternas ansvar. Har du någon reflektion och svar på det? Mikrofon. Det var nog nästan den förtydligandet jag försökte göra där. Just att myndighet eller den som så att säga medger en åtgärd eller liknande, den har ju ett ansvar då för att försäkra sig om att den här åtgärden är förenlig med bestämmelserna. Och det får man ju göra då genom just att, nu pratar jag utifrån domstolsperspektivet, för som sagt, vi kan inte gå ut och göra utredningar själva, men då får vi begära in dem och då får vi precisera vad det är vi vill ha in för typ av utredning. Och jag tänker mig att på en myndighet så finns väl också kanske en viss kunskap som man då kan genom så att säga föreläggandet förmedla till den det berör att eftersom vi vet att här ser ut på detta viset så vill vi ha in den här typen av utredning som visar att ni kan vidta den här åtgärden utan att hamna i strid med förbudet. Mm. Tack. Vill du säga något, Rebecka, på samma ämne? Ja, nej, men jag kan ju bara kommentera att liksom, kravet på kunskap och också utredningsbördan, den kan ju differentieras beroende på
skyddsvärda habitat och arter som finns på platsen. Om det mest är triviala arter kanske man inte säger. Jag får lite prestationsångest här bland alla biologer. Men lite mer vanliga fåglar kanske man inte behöver utreda jättemycket i samband med tillstånd till en verksamhet eller avverkning av skog. Men när det är platsspecifika och skogslevande arter som är rödlistade, då måste man självklart, tycker jag, från Naturskyddsföreningens sida ut på plats och känna till vilka arter som finns och vilka som häckar. Och, ja, så. Så att utredningsbördan och kunskapskravet ökar med hur ovanlig och skyddsvärd arten är. Är det någon annan som vill kommentera? Ja, jag har svårt att låta bli. Jag vet inte hur mycket debatt och diskussion vi ska ha här. Men det är ju, här är väl en av utmaningarna då med de här direktiven och hur, vad som går före. Vi har ju också en grundlag i Sverige och där man inte får hindra pågående markanvändning i avsevärd omfattning. Och för våran del så tycker vi ju då det är ganska tydligt att om det finns ett allmänt intresse av de här frågorna, då är det det allmänna som får ha det ansvaret att säkerställa det om man vill inskränka någons rättigheter och egendom skulle jag säga. Och det tycker jag är återkommande och viktigt i alla de här frågorna när vi pratar naturvård på olika sätt, att staten och allmänna inte tar en springnota och lämnar allt över till den enskilde. Därför att då hamnar ju väldigt svåra situationer. Och det bygger på det här oron som jag känner ibland att naturvärden och höga naturvärden i sin fastighet faktiskt blir en risk. Och då hamnar vi väldigt illa till. Det tycker jag vi behöver tänka över ordentligt i vilken väg vi ska gå där. Mm. Det är Claes. Nej, men jag fyller gärna på, för jag upplever ju artskyddet är ju bra i sin grund. Det kan nog vara ett väldigt bra sätt att skydda biologisk mångfald. Men det blir väldigt lätt tekniskt, juridiskt, svårt att hänga med. Det är inte jättelätt för en markägare att förstå om den liten markägare vad man har för ansvar. Myndigheterna har väldigt, alltså det är stora krav på myndigheterna kompetensmässigt att förstå det här också. Vilket också är en utmaning, det gäller att komma ihåg. Jag blir ju lite så där också orolig om man förväntar sig från alla håll att liksom det offentliga ska skydda hotade arter och betala ersättning. För jag tycker alltid om staten fattar ett beslut, samhället fattar ett beslut som går utöver markägarens liksom rätt att använda marken. Och där finns det också gränser. Då ska man ersätta. Men det finns ju också ett sektorsansvar. Det skulle jag vilja på något vis. Och det är apropå det här med den transformation vi måste göra. Så tror jag det handlar väldigt mycket om att ännu mer få tillbaka det här tänket. Att varje sektor måste vara med och känna ett ansvar. Och att genomföra, att ta ett ansvar för den biologiska mångfalden. Och då innebär det, jag tror i många fall är det enklare att lösa det här ute i skogen om man nu pratar en art där, än att liksom driva domstolsprocesser mot varandra. Sen förstår jag att man måste ha praxis och få fram det. Men, och jag är dessutom orolig för att det finns förväntningar att vi med liksom anslagen för skydd av värdefull natur ska ersätta för det här. För de pengarna finns inte, på i varje fall inte på kort och inte ens på halvlång sikt, tror jag. Det är stora anspråk på de medlen. Så att ja, och det gäller nog generellt här. Jag skulle vilja ha ett större ansvarstagande av liksom näringarna, de traditionella, på ett tydligare sätt. Och med det också en slags incitament att det finns styrmedel och möjligheter. Att det ska löna sig på något vis. Och det behöver inte handla om pengar eller på något annat sätt. Marknadsmässigt eller hur som helst. Om man har hotade arter på sin mark och att bevara dem. Vi måste få till sådana styrmedel. Vi har presenterat lite sådana här förslag i fördjupad utvärdering vi lämnar till regeringen nu i januari. Och jag hoppas vi kan få till det här. För det här tror jag är nödvändigt om vi ska lyckas med den här liksom implementeringen av hela de här direktiven. Mm. Jag tänker, kan vi runda av om det är någon mer? Alltså om vi tar den här diskussionen, men just på incitamentområdet. Är det någon av er som sitter på några bra tankar? Vad skulle kunna vara framåt liksom för att liksom bredda det lite mer från, kan man säga, ekonomisk ersättning? Vad kan det finnas för andra incitament som vi inte har uttömt? Är det någon som, jag tänker, som att avrunda den här lite med kanske lite idéer framåt? Du tänker just i skogen? Eller? Ja, eller överhuvudtaget. Alltså när man, ja, för nu pratar vi kanske intrång och ersättning och så, men vi har ju så många olika typer, naturtyper att ta hand om, och vad finns det för incitament så att det inte blir liksom
att man inte vill visa att man har de här fina biologiska förutsättningarna. Precis. Nu är jag jurist, så att jag tycker att ett stort incitament borde vara att följa lagen. Och det är ju liksom... just artskyddet är ju liksom en tvingande förbudslagstiftning som gäller för alla verksamheter. Det gäller i min trädgård och det gäller i skogen och det gäller i havet. Så där borde ju liksom dels vägledning från myndigheterna borde vara tydligare. Det borde vara tydligare generella krav eller generella föreskrifter som beskriver hur man ska sköta sin verksamhet eller bedriva sitt skogsbruk så att man gör så att de här förbuden inte aktualiseras alls. Sen behöver myndigheterna vara jättetydliga med hur det förebyggande arbetet ska gå till. Det pågår ju utredning kring det. Nu är jag orolig att säga för mycket, för jag sitter med i den referensgruppen och det är fortfarande inte officiellt vad gruppen kommer komma fram till. Men där pratar man om att såklart är ju monetär ersättning det största incitamentet, men också såklart att följa lagen och också verksamhetsutövaren och markägarens vilja att göra rätt. Men där är det också jätteviktigt med att myndigheterna steppar upp med sin tillsyn. Varför ska jag följa lagen om ingen ser vad jag gör? Tack. Ja, och då när det gäller lag och annat och sånt där så vill jag också då komma tillbaka att vi har ju många lagar. Och vi har en grundlag och vi har förvaltningslag men mera som vi har att förhålla oss till. Och det är också lätt ibland att gå förbi och då går vi fel. Så det måste man ju också hela tiden ha med när man ska lägga ihop det där. Och sen tror jag som Claes var inne på, det bejakar vi och vi har själva kommit med många olika förslag att vi har ett system idag som är väldigt mycket 1 och 0. Antingen har vi ett förbud mot brukande eller inget. Men vad finns det däremellan? Och där behöver vi göra mycket mer för att hitta vägar framåt. Och det tror jag finns. För det, jag vet också att det finns väldigt stort intresse och engagemang bland våra medlemmar. Vi frågade våra skogsägande medlemmar i LRF om man arbetar med att öka naturvärdena i sina skogar. Som det fungerar idag när man med tvång riskerar att bli av med sin mark. Det var 80% negativa att utveckla mer naturvärden. Men om man kan bygga det på mer frivilliga grunder, då är 80% positiva till att utveckla mer naturvärden i skogar. Och den kraften skulle jag ju väldigt gärna vilja fånga och ta tag i. Hur kan man jobba med det? Och vad är det då som krävs för styrmedel för att ta tillvara det engagemanget? Tack. Bra ledtrådar. Jag tänkte, har du någon fråga? Eller jag hade en jag kan bara säga också, vi har ju ett regeringsuppdrag nu. Då. Det var det du var inne på. Skogsstyrelsen, Naturvårdsverket, just vad gäller artskyddet i skogen. Så det kommer ju att komma liksom förslag på strategier. Och vi ska ju verkligen försöka vägleda så gott vi kan. Men det här är en tuff uppgift. Alltså. Så är det. Ja, jag tänkte på det här som du var inne på, Claes, och även i andra. Att vi hittar lösningar ute i skogen och inte i rättssalen på något sätt. Så något sånt sa du. Och hur ser de här lösningarna ut och hur växer de fram? Och det kom några funderingar kring det här med att kunder som ska köpa skogsprodukter är beredda att betala lite mer för ja, vi har ju certifiering på vissa sätt som kanske kan utvecklas. Hur kan vi komma ifrån den mest skadliga delen av skogsbruket och se till att det finns fler värden i den brukade skogen? Är det sånt som ni jobbar kring? Ja, men det är ju självklart intressant och viktigt. Jag brukar säga att man får det man betalar för. Det är ofta så. Det pågår ju olika studier och forskningar nu runt det här hur man kan kompensera. Jag ska försöka komma ihåg namnen på dem, men det finns ett inom SLU som man kallar för biodiversitetskrediter, om jag inte minns rätt. Jag tror Artdatabanken är lite involverad i ett annat projekt, som jag inte kommer ihåg nu riktigt vad det kallas. Där man försöker hitta sådana här metoder. Jag vet att vår syskonorganisation i Finland har startat ett sådant arbete där man kan köpa. Ja, markägare erbjuder helt enkelt olika objekt för möjlighet att utveckla naturvärden och där man då kan få lämna bud helt enkelt på det.
Jag tycker att det är väldigt spännande och tror också stort intresse bland markägare. Sen är det då hur stort intresse finns hos köpare för det här. Och det är ju något liknande med koldioxidkrediter i sådana fall. Något form av ett sådant system som man skulle kunna bygga upp där. Men det sen ska väl också säga, det är ju inte LRF, vi äger ju ingen skog själva och vi säljer och ju inga tjänster själva heller, utan men vi försöker medverka i olika projekt och stimulera till att det här utvecklas och kommer fram och bidrar gärna med våra erfarenheter och kunskaper i det. Jag kan inte låta bli just den här lilla referensen till att nu sitter jag då i rättssalen där vi då helst då inte ska hamna. Men utifrån det perspektivet och just det här vad vi får framför oss i rättssalen, det är kanske många gånger sånt som man inte riktigt vill ha framför sig. Just därför att vi får ju, hur man vänder på vrider på det, så blir det ett slags sugrörsperspektiv. Vi har bara det målet vi har som vi kan besluta i. Och då önskar man ganska många gånger att det hade funnits en, ja, ett fågelperspektiv, dubbel bemärkelse kanske, men lite tidigare i processen så att man hade vetat. Vi sitter ju liksom oftast med den då som har dratt nitlotten, det vill säga sist ut att avverka när allt annat runt omkring redan är avverkat och det inte finns något kvar. Och då är det väldigt svårt för oss att säga att det är okej, för då strider det mot förbuden. Samtidigt så kan man säga att det är väldigt orättvist att den här som var sist in med sin avverkningsanmälan ska bli den som får bära hela den här, vad ska vi kalla det för, bördan av att leva upp till de bestämmelser vi ska leva upp till. Och det är väl det som gör att jag skulle vilja se de här förebyggande åtgärderna, att man tar ett större perspektiv tidigare och, ja, jag vet inte vad man ska kalla det för, men har en överblick så man kan se att agerar man utefter det man har bestämt tidigare, ja, men då kommer vi inte att hamna i strid med förbuden och då kommer vi inte behöva ha folk i rättssalen heller, vilket jag tycker skulle vara jättebra, helt enkelt. En följdfråga där. Nu vet jag inte riktigt var jag har fått detta ifrån, men har det inte funnits en diskussion i något sammanhang, det här med precis det du nämner nu, om man är sist ut och det är liksom orättvist, att det skulle finnas någon lite kollegial mellan till exempel skogsägare. Okej, jag fick avverka mitt, du får inte avverka ditt, men vi har en fond här. Alltså en slags transaktion som inte är staten utan nästan som den vattenmiljöfonden och så vidare. Stora vattenägare sätter in pengar, små vattenägare som drabbas. För då skulle man ju kanske komma åt att jag inte det blir en jakt vem som är först ut. Jag tror det skulle vara ett bättre sätt än, för jag kan förstå den synpunkten som just framfördes här med att det här är en, alltså att man skulle på något vis handla om värden och det kan man nog göra. Men då är det väldigt viktigt att säga att vi kan, gränsen går ju vid att följa lagen, för vi kan inte börja handla med att ja, nu håller jag 50 här men vill inte ska hålla 30 utanför skolan, ja men då vill jag ha lite pengar. Alltså det blir svårt att vi ska handla med att följa lagstiftningen, så det blir ju värden som ligger utanför vad vi är skyldiga att följa som man kan handla med. Och men däremot ifall man är en frivillig sektorn, så att ja, säga, verksamheterna själva går in med en fond, det blir inte problematiskt på samma sätt, utan då är det ett sätt att bära det hela. Mm. Ja, Claes kanske har en kommentar. Nej, men, jag tycker det här är ett viktigt spår vi är inne på nu, om liksom möjligheter att utveckla modeller för liksom, som leder till en vilja och som har grundfrågan är. Och jag tycker här ligger ett jätteansvar. Det finns ett stort intresse inom näringslivet. Det märker ju vi nu kopplat till det här arbetet med liksom denna CBD-ramverket ska ju bli ett nationellt arbete framöver och här finns ju ett jätteintresse från inte minst näringslivet. Det finns ett nätverk för biodiversitet bland företag, det växer, banker ansluter sig. Det är ju på gång någonting här. Sen behöver det här man behöver underlätta utvecklingen genom att införa olika typer av modeller för incitament som gör det lönsamt. Och här tycker jag näringslivet också har ett eget ansvar. Sen måste myndigheterna docka an till det här också. Då. Sen finns det ju exempel där det skulle kunna, så här, i efterhand skulle det kunna funnits bättre styrning. Jag tänker på svenska arbetet med liksom gemensamma jordbrukspolitiken. Hade vi haft
mycket starkare styrning mot de här mest värdefulla habitaten i ersättningarna. Det har varit jättevärdefullt för gräsmarkerna generellt. Men hade det varit tydligare styrt mot just de här habitaten som är särskilt känsliga och viktiga, då hade det inte varit riktigt lika rött när vi sammanställer i vår rapportering. Så där tycker jag man har missat lite grann historiskt att få in liksom biologisk mångfald i styrningen av ersättningarna. Där finns det mer att göra. Nu har vi precis påbörjat en ny period, men det kommer ju en ny period snart igen. Så jag tror där finns mer att göra. Mm. Vi ska se, Mark. Får jag komma med lite följdfrågor? Det där med biologisk mångfald är ju så svårt och så komplicerat. Om man ska bygga upp ersättningssystem. Vi har ju inte ett kilo koldioxidekvivalent. Så vi krånglar hela tiden till det om vi ska bygga de här systemen. Och precis som Magnus säger så är det ju diverse initiativ på gång. Och det är olika konsultföretag som är representerade här idag. Jag ska inte nämna dem, men de finns här. Som jobbar med just att skapa den här typen av marknad. Och det är ju mer komplext eller komplicerat eller tillkrånglat för biologisk mångfald än för klimat. Men det är ju någonting som vi jobbar med och som också vi på Artdatabanken givetvis är väldigt inblandade i. Hur delar vi informationen på ett bra sätt? Och sen var du, Kristina, inne på det här med lite mer övergripande landskapsplanering. Och det var ju också ett förslag från Artskyddsutredningen. Det har ju funnits sådana ansatser tidigare och finns väl fortfarande. Det var det här med ekologiska landskapsplaner och grön infrastruktur och sånt. Så en fråga till Claes är hur det landet ligger nu och en fråga till Magnus eller ett påstående här från någon i lokalen här eller på distans. Näringarna vill inte se övergripande landskapsplanering. Är det så? Och i så fall är det ju ett hinder för förebyggande arbete som flera säger behövs. Och om det är så, varför är det så? Så hur är läget med landskapstänk just nu? Ja, men generellt så är det ju uppenbart att det behovet behövs. Vi behöver ju inte minst nu om vi ska restaurera i landskapet och alltså att tänka i ett landskapsperspektiv. Det är helt klart så. Det finns det här arbetet som är gjort runt om i landet nu med liksom planer, handlingsplaner för grön infrastruktur. Det är verkligen någonting att ta vara på framåt. Men sen gäller det att få det här att lira även då gentemot markägarstruktur och i juridisk kontext och så. Så jag tror det är superviktigt. Och inte minst nu när vi restaurerar att vi då satsar resurser i rätt område. Så det kommer att vara jätteviktigt att vi behåller det här tänket. Sen vet vi inte alltid om vi gör rätt. Jag har en käpphäst och det är att man ska jobba mycket mer i de tätortsnära miljöerna. Vi har massor med goda exempel om man nu ska blicka tillbaka till saker som har gjorts väldigt bra. Där kommuner, bebyggelsenära, har jobbat med i stora områden. Det kan vara skitmarker, förlåt, från början. Men man har restaurerat och skapat biologisk mångfald. Och det går ju att göra för vissa arter. För vissa arter funkar ju inte alls det här. Där har vi behov av liksom historisk kontinuitet. Men här går det att göra väldigt mycket mer. Och det är också ett sätt att jobba, tror jag, framöver. Och vad säger näringarna om det här? Ja, nej, men jag ska svara på det. Och jag tänkte bara först också vad det gäller med fond och sånt här. Reflektera över det. Jag återigen så är jag tillbaka. Håller på att säga på springnotan. Jag tycker att om det allmänna och samhället har ett intresse utan någonting, då ska man stå för det och inte försöka lämna över det till någon annan. För då skapar det konflikt, onödig konflikt i de här frågorna. Så det tycker jag inte är positivt. Och när det kommer till landskapsplanering så handlar det nog väldigt mycket om hur man gör den. Om man ritar först och sen går ut och berättar för markägarna att så här ska du göra. Eller om man gör tvärtom och börjar underifrån. Och fråga vad man vill vara med och göra. Jag förstår att man såklart behöver skaffa sig en bild av de olika strukturerna på olika landskapsnivå. Och ha liksom någon form av kartor på myndigheter för att identifiera viktiga områden. Men att man inte då börjar med att lägga ut den kartan och förklara vilka restriktioner som finns inom det här området. Utan säga att här har vi områden där vi skulle behöva jobba mer med. Vem vill vara med i det här arbetet? Då tror jag man får en helt annat resultat och svar på de här frågorna. Sen har jag en liten, sen apropå vad vi är på väg och de här EU-direktiven att reflektera. Men jag vet inte om jag hinner med det. Men det är väl bara... Jag hintar om det om det inte finns fler frågor. Men det går väl bra. Kör du. Ja, men jag kan väl säga här att jag tycker också, jag har en viss oro. Dels de förslag som finns från EU men också delvis hur vi... i Sverige implementerat och tittar lite grann på myndigheterna här också. Där
Vår bild är att vi skiljer oss en del i Sverige hur vi har implementerat det här jämfört med andra länder. Jag upplever och vi upplever att man är på väg mot mer generella skydd och förbud. Som ju leder till att man i slutändan nästan blir en suboptimering. För det tar inte hänsyn till där de största naturvärdena finns. Det leder också till en allt mer större och komplicerad byråkrati. Vilket slår ut det småskaliga och leder mot en mer storskalighet. Vilket jag inte heller tycker är positivt och rimligt. Och här... Det tycker jag är två viktiga, eller ja, för våra del orosmoln över hur de här EUs direktiven utvecklas. Och nu kommer det här Nature Restoration Law som nästa steg i det här med enormt stora områden. Det är såklart att det kommer ju inte finnas något som helst medel över till naturvård någon annanstans. Skogsstyrelsen tror jag uppskattar kostnaden för Nature Restoration Law att införa det till 150 miljarder någonting. Och då kan man ju fundera över hur många år det tar innan det kommer finnas pengar över till någon annan naturvård i Sverige. Och då kan vi inte arbeta med det som är det allra mest viktigaste ur ett naturvårdsperspektiv i Sverige. Så de här, där det driver mot de här stora generella förbuderna, allt mer byråkratiskt och komplicerat, vilket driver mot allt större storskalighet, det ser jag oro på. Tack. Jag tycker vi gör så här. Vi börjar närma oss slutet på paneldiskussionen. Men det här kan man säga ett medskick från dig. Och då undrar jag om Rebecka, Kristina, Claes. Har ni någonting ni vill skicka med oss, alla deltagare här? Så här, lite slutord. Oj då. Ge den till någon annan nu. Det är kanske någon som är beredd att börja. Ja, jag kör. Jo, men det är lätt att prata skog. Nu har vi fastnat lite i det av förklarliga skäl. Men det är ju också där vi ligger efter väldigt mycket med att klara artskyddet. Och jag tycker att det är jätteviktigt att komma ihåg att det går att bruka skogen på många andra sätt än med kalhygge eller trakthyggesbruk. När man pratar om pågående markanvändning vid skogsbruk, då är det skogsbruk som är pågående markanvändning. Och i det begreppet så ingår många olika sätt att bruka skogen. Om man brukar skogen på andra sätt så kommer man runt väldigt många problem med att klara artskyddet. Det är mitt medskick. Tack. Kristina, har du hunnit samla ihop dig till någon? Har nog inte gjort det, men jag hakar nog på där lite. Och nu plötsligt tar jag på mig hatten från artskyddsutredningen istället. Så jag är inte domare just nu, utan nu är jag artskyddsutredare eller sekreterare. Och jag håller nog med där att man måste, för att det var mycket det som vi försökte i artskyddsutredningen trycka på, den här samexistensen, att man ska kunna ha ett fungerande artskydd och samtidigt ha en mark eller markanvändning eller verksamhet, men med hänsyn till arterna. Och det skulle man nog kunna få i väldigt många fall om man anpassar metoderna man använder. Och mycket avtal tryckte vi på också, att man skulle försöka skapa för naturvårdsavtal därutöver. Claes, nu får du sista ordet. Det är ju fantastiskt roligt. Första, men alltså, lite som Magnus var inne på. Jag ser väl inte bara farhågor när det gäller restaureringslagstiftningen, om man ska kommentera det lite grann. Jag ser ju möjligheter också. Vi har ett genomförande underskott. Vi har ett behov av restaurering. Sen är det förstås viktigt att vi inte binds upp att restaurera utifrån det som har varit liksom arealer som har varit referensvärden och så. Nu är det här under förhandling, så det ska vi vara klara över. Det är liksom inte beslutat exakt hur det kommer att se ut. Men jag tror det är viktigt att vi får till det här, och jag tror det är väldigt viktigt att vi samlas kring finansieringen av det här och att vi bjuder till från både det offentliga och från näringslivet och från varje sektor. Jag tror det är superviktigt framåt, för det här kommer inte att gå om vi tror att det ska finansieras via liksom naturanslag eller liknande. Alltså de pengarna kommer vi inte att få, utan här är det inte bara de pengarna, utan det är annan finansiering. Det finns massor att säga om det här, och jag tror det finns stora möjligheter framåt. Jag känner en tillförsikt att vi kommer att lösa det här ihop. Bra. Vi får vara optimister tillsammans. Jag tänker, Mark, kan inte du dela ut en bok till dem som inte har fått någon? Så börjar jag förbereda kaffe. Det kan jag göra. Rasten. Du går och sätter på kaffe. Ja, ni förstår hur vi har det. Tack, Claes. Jättebra.
Det är faktiskt inte jag som har kokat kaffe idag, men som sagt, vi tar en kafferast. Vi är tillbaka här 16:30 och så tackar vi panelen så mycket. Stort tack. Varsågod.